Vi måste få veta vad som hände om vi ska kunna göra en relevant bedömning av verkligheten. Det får vi inte nu. Och det har vi inte fått veta på väldigt, väldigt länge. Om ens någon gång. Makten gör vad den gör för att gynna sig själv. Nu har vi kommit så långt att nu är det dags att människor själva tar makten över sig själva och därigenom makten över samhället. Ja, mina vänner, det är onsdag. Det är den 17 februari. Året är 2021 och då minsann. Då har vi kommit fram till en onsdag som det är som alla andra onsdagar nu för tiden. Det är onsdagsmys! Ja, och vi kan väl säga att det här går precis som det ska. Och ni är otroligt bra som vanligt. Det måste man tillstå. Alla förstår nu varför. I de här sammanhangen, ni är så att säga världsledande på den här typen av frågor. Och som sagt, det är ju lite av en, vad ska man säga, en liten ödets ironi att de mest geopolitiskt upplysta, de som har så att säga den största kollen på den monetärekonomiska bristen i systemet och de som har störst benägenhet till själslig bildning är de som kallas för en sekt. Det är ju lite det kan man ju säga. Säger någonting det också. Och ja, vi har ju det klimat vi har i det här landet och det kan vi inte säga så mycket om hur det har varit, men vi kan definitivt göra någonting åt hur vi ska ha det framgent. Och som vanligt, stort tack för att ni följer kanalen och att ni ber era vänner prenumerera på kanalen och att ni stödjer oss med gåvor på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och framförallt nu så är det bra om ni använder Telegram och ber era vänner göra detsamma för att hålla sig uppdaterade i det här. Vi kan ju faktiskt konstatera att vi har ju fått en annan typ av problem än vad vi är vana vid att hantera. Riktigt sådär, alltså vi, det här med sån överdriven trafik som vi har börjat få, det är faktiskt lite så. Däremot ska vi säga också så här, ni ska inte, när de här, gällande de här sidorna, eller när det gäller YouTube-kanalen framförallt, så är det ju så att nu accelererar, det går väldigt snabbt upp till den vanliga standardsiffran så att säga. Och sen så har det blivit något annat sådär, så det är väldigt hög hastighet på, så att säga, när folk tittar på det här. Men det är väl så kanske att det här ligger väl, ja, fortfarande under någon typ av, ja, algoritm eller vad man ska säga. Det är väl inte riktigt rimligt att tro att YouTube är helt sanerat, även om det så att säga är försett med ett ganska så rejält stackel, precis som det kan bedömas att Facebook är. Sen får vi se då naturligtvis vad som blir kvar av det här till slut, men som sagt, Facebook är enormt stort, det är YouTube också. Men de ska som sagt inte tro att de är, ja, Guds gåva till mänskligheten, om vi uttrycker det som så. Vi måste få veta vad som hände. Ja, det säger faktiskt också Boris Johnson. Och han vill ha till exempel full transparens när det gäller ursprunget och framväxten av covidiotin. Och det kan man ju tycka verkar ju vara liksom en ganska så bra grej att ha koll på om man ska veta och göra bedömningar i det här sammanhanget. Och när det gäller covidiotin så är det ju många vägar som leder dit de leder och inte sällan via Umeå om vi uttrycker oss som så. Och vi ska väl inte som svenskar bli alldeles förvånade om vi får en rätt så rejäl släng av sleven i de sammanhangen. Och alla som har följt den här utvecklingen när det gäller covidiotin vet ju då att det är ju på något vis så att det är Sverige som är någon form av blickfång i de sammanhangen. Och det är naturligtvis
inte helt utan sina grunder och skäl. Det får vi faktiskt räkna med att det kommer mer längs den vägen. Och om det här är ett framtaget av människan eller inte, det börjar väl så att säga bli mera klart. Och det är ju tråkigt om det visar sig att det här härrör från ett laboratorium naturligtvis, för då blir ju det här en helt annan fråga helt plötsligt. Och det kan ju vara så rent utav att den här spridningen av det här är någonting som, ja, man måste ju verkligen göra klart då att det här inte är någon illasinnad som har gjort det, för det vore ju inte bra alltså. Och då skulle man ju kunna tänka sig att det är ju passande nog i de här tiderna att, så att säga, dölja det ekonomiska fallissemang som vi ser framför oss spelas upp allt snabbare. Och den svenska regeringen är ju naturligtvis inställd som den är, och därmed ska vi absolut så här, ska vi säga också så här, att det gäller den svenska riksdagen, det är det vi pratar om här när vi i löst uttrycker hos regeringen, för det finns ingen skillnad. Därför att det är ingen som ställer sig upp och säger varken bu eller bä i något avvikande sammanhang mot en given globalistfamilj som återkommande dyker upp i centrum för hanteringen av, om det så gäller då vacciner eller om det gäller banker eller om det gäller det militärindustriella komplexet eller om det gäller avlyssning och spionaffärer eller om det gäller mutor och bestickning och så vidare. Det är ett och samma lilla gäng, och det är ingen som lyckas adressera det i den svenska riksdagen, häpnadsväckande nog helt enkelt. Ja, och den här lilla bordellen då, Rosenbad, den är ju dock rätt kraftigt understödd av vad Nigel Farage kallar västvärldens hårdast kontrollerade media. Det är ju så. Och det är väl dags att ta Stockholms byråkratin i hampan för omvärlden helt enkelt, och se till att röka ut det här som har spritt sig över hela planeten med en rätt så stor effektivitet, får man ju tillstå. Så det är väl inget snack om att vi svenskar kan om vi vill. Så är det också. Det är viljan det kommer an på i det här fallet. Och där kan man väl tänka sig så här också. Varför finner man det så in i helvete nödvändigt att ha världens hårdast reglerade medier, eller västvärldens hårdast reglerade medier i alla fall. Men det kanske man kan säga också, det är väl en omskrivning kanske för att ja, vi måste ha någonting att peka på. När han så sa det då, Nigel Farage. Så att man kan väl tänka sig så att vi ser ju ändå rätt mycket av det som händer i Kina. Men de kineserna ser inte lika mycket av vad som händer i Sverige. Och vi vet hur investeringsförhållandena ser ut till exempel mellan Ericsson och Kina och Sverige. Eller Kina och Sverige. Så det är vad det är. Och de här, så här geopolitiska historiska spåren, de är inte att ta miste på. Och jag ska säga också att det är glädjande att se att även så att säga amerikanska sidor börjar så att säga komma fram till att det tycks vara någon form av så att säga koppling mellan de här geopolitiska utvecklingsförloppet och till exempel centralbanksverksamheten som vi vet då emanerar från, fanns ju en första centralbank någonstans där under stormaktstiden, och det var väl naturligtvis att det var väldigt så här, skick eller statsskick eller en konstruktion inom statsförvaltningen som implementerades vidare då i strukturerna, och den här förlagan då till den moderna byråkratiska modellen då, den kom ju någonstans ifrån. Och det var under stormaktstiden den kom någonstans ifrån. Om vi uttrycker oss som lite hovsamt, violblygt som vi brukar tycka om att säga. Och som sagt, det är underbart att se de här kommentatorsfälten och hur spetsiga ni börjar bli. Och i och med att ni slipar era argument, ert
ert sätt att uttrycka sig. Ni blir mer noggranna med språket. Er språkbehandling har utvecklats något helt fantastiskt. Det är faktiskt jätteroligt. Det är så otroligt roligt så det är inte klokt att titta på hur det här går till sig, va? Ni blir bättre på att skriva verser. Ja, det är verkligen helt otroligt. Språkbehandling eller språkutvecklingen är otroligt viktig för tanken. Ni blir kort sagt smartare av det. Det är själva leken, det är själva den pedagogiska övningen som vi håller på med i det här. Och vi har ju den fördelen här i Sverige att vi kan göra jättelånga ord som vi kan bygga ihop. Medan andra språk är uppbyggda på ett annat vis. Och där har man ju så att säga, när vi kan dra ihop ett antal ord till ett så här. Och då får vi knivskarpa av, det blir alldeles rakt vad det här är. Och sen kan man vända det med en ironi då. Ändå. Och då blir det jätteroligt då istället. Medan andra länder måste så att säga, hålla sig på en lite mer banal nivå språkligt sett. Och dessutom måste de använda så oändligt många ord för det här. Det är ju så. Och det tror fan det att Erik Welanders sa, skriv rakt, skriv kort, skriv enkelt. Skriv riktig svenska. Det vill säga, så fantasidödande som det bara någonsin går. All kontext, alla roligheter, allting dödas. Det är så det är konstruerat. Det är vårt sätt att tänka. Och om vi nu är så uppfinningsrika som vi faktiskt kan visa prov på vad, även om det blir lite missriktat nu skulle vi väl kunna säga då, så är det faktiskt så bra som vi också kan bli om vi sätter den sidan till. Så är det också, det ska man tänka på. Potentialen är inte bara enorm för att vi är enormt nedtryckta intellektuellt. Nej, det är den inte. Den är enormt ditåt, uppåt, som till en följd att vi faktiskt har begåvats med det språk som vi har begåvats med. Det ska man tänka på. Det är en ganska bra grej att ha i minnet, vill jag påstå. Och ja, vad ska man säga? Centralbanksrevisionsnoja är väl ett sånt ord som kanske inte finns på så många andra språk, kan vi visa på. Och hur beskriver man det på vilket språk ni vill, tyska eller engelska, franska? Det blir kort sagt inte ett ord i alla fall. Det inser vem som helst. Och centralbanksrevisionsnojan då kan ju kanske tänkas, bero på någonting som finns nu för tiden om och vid och kring oss i världen. Som till exempel centralbanker då. Och revisionsnoja då. Vad kan vi tänka sig att om Beirut flaggar för att vi släpper in folk och gör en revision i centralbanken. Vad hittar vi väl där? Montro. Vi tog upp det förra gången. Vi hittar massa försvunna miljarder. Det vet vi, det är ju belagt. Men vad hittar man då mer? Ja, som sagt, det skulle ju se förargligt ut. Om det visar sig att man har använt centralbanken i de mest obskyra sammanhangen. Det skulle ju se dumt ut helt enkelt. Och det hänger naturligtvis ihop med SEC och de här grejerna i och tillsynen över dollarflödena. Och det blir lite annorlunda om man har ett land, centralbank som sköter den hanteringen, då är det inte lika lätt. Och då kanske man ska förstå att det här är delar av en större institutionell verksamhet. Och då kanske man är dum bara om man lägger sig, slår på det rakt av utan att kanske förstå riktigt vad det är man gör. Och vilka konsekvenser det för med sig. Utan det ska man nog planera lite mer långsiktigt, noggrant. Alltså ur flera perspektiv och rätt många sekvenser och till och med så långt så att man kommer till den punkt man vill komma, det vill säga i mål alltså, med sin målsättning. Och ja, man hittade nya
laddningar i, eller en ny laddning i vart fall, i Beirut. Och ja, det är ju som det är det här, och det är väl mycket som måste städas naturligtvis också. Och när man hittar såna här saker nu och man har varseblivningarna har redan varit om hur det här egentligen ser ut i grund och botten, då kan man tänka sig att då har man spelat det och sen låter man folk spela för att kunna ta dem senare. Analogin, eller vad ska jag säga, men parallellen då till det här, det är väl presidentvalet i USA, där vi nu ser hur det framträder allt mer tydligt vem som gör vad med vilket syfte. Och det är väl också lite komiskt att konstatera att man ska vara försiktig när man önskar sig saker, för det kan bli som man vill. Och alla önskade ju att Robert Mueller skulle fälla Donald Trump på den här bluffhistorien med Russiagate då, och den är ju egentligen bara till för att dölja Hillary Clintons förehavanden och de förehavanden som Obama-administrationen har företagit sig. Och nu har vi istället Joe Biden som president då, och presidenten Biden, han har också fått en åklagare på halsen, men han är lite tystare än Mueller faktiskt. Mueller, det läcktes ju hit och dit och det var det ena med det andra, och medierna körde ju ungefär samma stil som de körde med det här med presidentvalet faktiskt, det här med opinionsbildningstricket då istället. Och det kunde vi ju se att det räckte inte ända fram när det gällde Russiagate. Där tog det stopp i, så att säga, den dömande delen av maktdelningsprincipen. Det där gick inte helt enkelt, det var för jävla billigt. Däremot nu så har Joe Biden någonting att drömma om på nätterna, i den mån han nu drömmer om nätterna på det sättet. Han verkar alltså rätt risig helt enkelt. Så han spelar tv-spel, och sen gnällde man på Donald Trump för att han spelar golf, men Joe Biden, han spelar tv-spel, och det är helt okej så, på så vis. Och hur som helst, Durham, han fortsätter med sina utredningar, och det har han hållit på med väldigt, väldigt länge. Och han har resurser som är väl tilltagna, skulle man kunna säga. Och ändå vet ju inte vi hur mycket resurser han har. Men vi kan väl säga så här, att i utredningsdirektiven så finns det nog en tilldelning som, så att säga, dels har gjort klart att han ska oberoende av andra komma fram till saker. Det låter ju lite väl högtravande, det är vi de första att skriva under på. Men han ser nog till att han verkligen har på fötterna i så mått. Och dessutom lär ju resurstilldelningen vara av den modellen där man kan bedöma att det här är en global företeelse. Och ja, frågan är hur mycket av de här gamla underrättelsetjänsterna han har kunnat använda, men som sagt, det finns rätt mycket jurister i USA och alla lär inte vara lika korrumperade som det svenska. Eller som sina svenska motsvarigheter, skulle jag kanske uttrycka det som. Här hörs ju inte så mycket från juristleden om hur det här har gått till. Ja, men det var väl inga jurister som skrek lungorna ur sig på grund av Thomas Quick eller Palme eller Estonia eller någon annan sån här liten affär. Och noga räknat, som man går långt bak i tiden då till, ja, vad ska man säga, Gustav V:s dagar och tittar på Haijby-affärer och Keynes-affärer och så här, då skreks det väl inte lungorna ur då heller, så vitt det går att påminna sig. Utan det var ju istället någon författare där, Vilhelm Moberg och lite såna här figurer som fick ta på sig, ja, så att säga, rollen för att företräda befolkningen i det. Rättssystemet gjorde ingenting, märkligt nog. Och man kan väl säga, om man vill vara lite elak, kan man, det ska vi inte vara, men om man är lite försiktig då, kan vi säga så här istället. Då kan man ju, om man letar bakåt i historieböckerna, hur ofta är det egentligen som, så att säga, har blivit några större påföljder för människor som ska upprätthålla rättssystemet? I de sammanhangen, har det varit vanligt rent historiskt sett i Sverige? Eller har det inte varit vanligt?
Det är en tanke som fler borde kanske tänka på. Och som sagt, det är ju lätt att korrumpera svenskar på det sättet. Det är, vi är formade i ett sånt klimat under många hundra år och det har varit kärvt där uppe innan dess också. Det är, vi har att tas med vårt arv ur det psykosociala perspektivet. Det är så, och men som sagt, vi må vara långt ner, men vi kan röra oss mycket snabbare än vad de andra kan. Det är som sagt, de får inte ihop centralbanksrevisionsnoja på något särskilt enkelt vis, om de ens får ihop det, utan att liksom, det blir en bok helt enkelt. Och där är det, helt enkelt. Det är vår gåva som har gjorts till vår last. Och därför är det viktigt att hjärntvätten pågår mer och mer intensivt för varje dag som går. När det gäller våra skandinaviska bröder och systrar, så det är så jävla skönt att se att det rör sig i Norge ordentligt. Fantastiskt. Det är otroligt skönt att se att samma sak händer i Danmark, även om det är lite mera, ja, sydliga breddgrader, om vi uttrycker det som så. Det är snabbare i temperamentet och längre bort i eftertanken då ibland. Det rusas en hel del, men det är i grund och botten samma, och dessutom är det samma tvättmaskin som vi har befunnit oss i hela tiden. Så är det också. När det gäller Finland är situationen lite annorlunda. Det var liksom en, mer en koloni på den tiden, och sen blev det en bluffrepublik då i det här, med allt vad det innebär, och historien om Mannerheim och de förehavanden som förelåg då med Ternberg och Kurt Julin Danfelt och de här visorna som vi har dragit till exempel på föreläsningen, som ni som vanligt med fördel ber era vänner titta på, och vi hoppas på att vi ska kunna få upp den med textning på engelska snart här, och det kommer säkert att hjälpa en hel del människor att se den lite större bilden i det här, eller så att säga den beklagliga svenska rollen, som man också kan uttrycka det som. Ja, det är långt gånget naturligtvis när den amerikanska advokaten Rudy Giuliani börjar prata om att brittiska medier är oerhört, oerhört korrumperade. Och där finns alltså, man får vara i princip komplett idiot om man inte lyckas hitta kopplingarna mellan BBC och Ericsson. I form av ett dotterbolag till Ericsson som heter Red Bee. Det här har vi tagit upp många gånger. Och det är, ja, jag vet, det är lite tjatigt. Men, det är som det är. Och ja, vem bestämmer? Det är väl liksom inte så mycket att be för i de här sammanhangen. Man kan väl inte säga att även om Bill Gates sitter och delar ut pengar i den ena eller andra änden, så är han precis som en rad andra miljardärer som framträder så att säga i politiska sammanhang och uttrycker sig, då ska man vara, liksom, då har de blivit filantroper. Och de här filantroperna, de har ju då en, så att säga, någon form av politisk uppgift med viss automatik då. Och det här är ju liksom inga nyheter på något vis. Det här har ju funnits långt, långt, långt bak i tiden alltså. Och 100 år över åtminstone. Men det har ju klart blivit lite lättare då att skapa de här filantroperna eller opinionsbildande välgörarna, som dels talar om då att kapitalismen, det blir man snäll av, och då vill man dela med sig till andra människor och göra alla andra gott. Va? Det är vad som händer när de kommer på fingrarna på någonting helt enkelt. Det är så, enligt deras egen modell alltså, eller enligt deras eget narrativ ska jag säga, eller deras egen berättelse då. Och det är ju som det är med den saken, kan vi konstatera. Och antingen de här heter Soros, eller de heter Gates, eller de heter Jack Ma, eller om de heter, ja, vad de nu heter. Ja, den här norrmannen till exempel då, det är ju en annan, så det är ju som kopplingen till, ja, samma jävla globalistiska finansfamiljen är ju vad den är hela tiden.
Och det är väl klart att det kan man ju säga så här då. Möjligen skulle väl det kunna vara ett utslag av att en viss aversion mot att vara så elak som husse tycks vara då. Men nej, jag vet inte. Det är vi skiter nog i det faktiskt. Ja, det var lite skämtsamt sagt. Ja, och det är givetvis så att det här är rena marionetter och ingenting annat. Det står på pappret alltså vad det är för någonting. Och det är helt enkelt inte verkligheten som beskriver det pappret, utan vi måste verkligen få veta hur det är. Och vi kommer att få veta hur det är, för vi vet redan hur det här ser ut och hur det här sitter ihop på slutet. Och speciellt vi här i Sverige vet det faktiskt lite bättre än vad andra vet det här. Och jag ska säga att jag är enormt tacksam för att vi gör den här resan tillsammans. Det är fantastiskt. Det kunde jag inte önska mig något bättre i det här livet. Det är helt otroligt. Och sen kommer det naturligtvis olika utspel nu. Vi vet att de ger sig på centralbankerna. Vi vet att i Myanmar så är det centralbanksfrågor också i luften. Inte bara i Mellanöstern då i Libanon, utan det är på fler håll. Och där kommer man så småningom att komma in i ett annat skede. Och det här skedet, det är det här som alla människor, eller väldigt många människor har gått bort sig i, det här med att det är bolag och länder och såna här grejer. Och man måste liksom man måste förstå att det finns en skillnad på vad som är ett enkelt bolag, vad som är ett aktiebolag, vad som är ett publikt aktiebolag, hur det här, vem som så att säga bestämmer i det här respektive bolaget, hur det här bolaget kanske är ägt av stiftelser som är insynsskyddade och så vidare. Det här är alltså ett jättemönster, jättestort mönster. Och det är inte så liksom att när det gäller amerikanska konstitutionen kan man ju säga så här att den ligger inpantad nu. Det är inte så att det är som konstitutionen i sig behöver ha ändrats, utan det är så att den ligger inpantad. Och en av då så att säga nyttotagarna av det här lilla tilltaget med panten av det där då, eller så, det är ju den här Federal Reserve-historien som vi kallar för tryckventil, för det är ju egentligen vad det är då. Och sen kommer man att se då att hur det här, det börjar komma en del amerikanska sidor där man har lyckats leda de här bolagen bakåt då i den här kedjan, och så att säga, då ska man veta så här att SNON vid DR, det betyder någonting i det här alltså. Så, det är liksom själva principen, det gäller att inte synas. Så att alla de här bolagen kommer till Delaware initialt då, det är ju inte sådär, ja, och sen förstår alla ungefär vad det landar på slutet då, om man uttrycker sig så. Och om man tänker sig hur länge som Stefan Ingves har varit chef för bankregleringen på jordklotet, då blir det inte mer otydligt då, om vi säger som så då. Nej, och om vi tittar vem som så att säga kontrollerar Nasdaq, så ja sådär. Och sen, men man kan ju också säga så här då, för att vara lite så enklare, så kan man säga så här att det vore ju förargligt, den näst största marknaden, ja man kan säga så här, de finansiella marknaderna kan man säga så här, det är aktiemarknaden så här, det är obligationsmarknaden så där, och det är FX-marknaden, alltså valutamarknaden, så här. Ja, och det kan man ju säga, borde man kanske kunna tänka på, därför att det här bygger ju någonstans på antagandet om att länder kan faktiskt inte gå i konkurs. Och om ett land går i konkurs, då kan man säga så här, då blir det lite livat på obligationsmarknaden, alltså statsobligationsmarknaden, det skulle man kunna säga så här. Så egentligen kan man säga så här, om det nu är så att det sägs ju också att det har lämnats in en konkursansökan i de här sammanhanget, så är det liksom inte... Det är ju egentligen en anmodan eller en begäran om en utredning av ansvarsförhållandena vid och kring det här bolaget i fråga då, som man säger då. Men ja, det är så att säga lite mer komplicerat det här på det viset, men det är inte så jättesvårt heller. Men vi ska så att säga ta det här i delar, och man är ju, varför gör man det här? Det är ju uppenbart att det är någonting fel med det här valutafinansiella systemet som havererar, vilket vi har kanske nämnt vid något enstaka tillfälle. Då kan man väl säga så här, då måste vi ha något annat. Mm. Och då måste folk också ändå förstå vad det här är för någonting.
hit eller dit. Och det är inte det egentligen att, så att säga, bitcoin är så dåligt. Men det är och förblir så att vi får nog bestämma oss att antingen ska vi nog ha ett samhälle eller också har vi inget samhälle. Och då är det var och en för sig själv på det viset. Så länge det finns en girig människa som är villig att slå sig ihop med en annan girig människa och göra gemensam sak, så är de två i alla fall. Och alla andra är bara en. Och så vidare. Och all den stund de andra börjar organisera sig för att motverka det här, ja, då måste det finnas övergripande regler för hur den här samverkan ska gå till. Det är bara så. Alltså det är ingen egentligen då som tycker att nej, vi ska vara fria allihopa så där på det sättet. Ja, det är väl fint. Men det är ju samtidigt ingen som tycker att, ja men Hillary Clinton kanske säger, jag vill inte vara med i det här juridiska systemet. Det är ingen rätt att döma mig, nu går jag, hej då, jag åberopar min gudomliga rätt eller min universella rätt eller min naturlagsmässiga rätt eller whatever. Det blir lite barnsligt att hålla på det viset. Det är ingen som tycker att det är lämpligt helt enkelt. Däremot är det lämpligt att samhället som sådant skyddas mot den här, eller mot den här typen av individer och deras förehavanden som de gladeligen tar sig för då. Och när det gäller bitcoin då, så är det ju ett av problemet med bitcoin då, det är de här brytningen av, ja, datorerna där sitter och räknar, ja, olika ekvationer då. Det här går åt enormt mycket energi för den sakens skull. Och ja, det är möjligt att bitcoin ska vara med i ekvationen, absolut. Men frågan är om den ska vara, så att säga, privat kontrollerad, som sagt, ett par kvantumdatorer för internationell clearing, och saken är en helt annan. En gemensam, transparent kontroll av systemen i det här. Fine. Då är det en helt annan fråga. Men det kan inte vara enskild nyttomaximering som drivkraft för medel för handel och så vidare. Det går inte. Då blir det pris på det där. Och det priset beror naturligtvis på utbud och efterfrågan då. Och det kommer i sin tur sätta sina spår i den vidare utvecklingen. Det är inte heller så där jättesvårt, men alltså det är ingen idé att snacka om lösningar innan man ens har förstått vad det här är för någonting och hur det här sitter ihop. Det är helt meningslöst alltså. Och det finns ju ett antal organisationer då som, ja, glada pengar och vad de heter då, som tycker massa saker hit och dit och som och lär ska ha börjat tjafsa om, eller prata om skuldmättnad och såna här grejer. Och det är ju vackert så att de, så att säga, tagit det till sig. Men utan, så att säga, den geopolitiska kontexten i de här sammanhangen, utan diskussionen om telekominfrastrukturen, vem kontrollerar den? Vem betalar, eller så att säga, vem kontrollerar de vägar som betalningarna rör sig på? Och så vidare i allt det här. Vem ska ha insyn i det här? Varför ska någon ha insyn i det här? Och så vidare. Det är liksom, ja, då blir det inte värt så mycket helt enkelt. Så man ska väl akta sig för, så att säga, att göra en allt för schablonmässig eller förenklad bild i sin beskrivning för sig själv i det här. Eller så man, det är inte riktigt så banalt i alla lägen. Det finns några ytterligare perspektiv som man kanske bör beakta, och då ska man väl göra det om man vill ha någon ordning på det här så småningom. När det gäller det här med barnhandel och trafficking, så är det en gammal historia. Och ja, den går ju bak till Stockholms byråkrati naturligtvis. Det vet vi ju då med Louis De Geer och Axel Oxenstierna. Och ja, det har hållits på en hel del då. Och nu kommer det väl fram det här att olika stora livsmedelsbolag och så vidare har ägna sig åt barnarbetskraft i en icke ringa utsträckning. Och det är väl inte särskilt beundransvärt. Det är naturligtvis för att tjäna på det. Så, det är inte bara för att jävlas med ungar, utan det är vad det är. Och de här stackars barnen, de har väl förmodligen
blir vi utsatta för en hel del andra saker också då, när man ändå är i farten. Det brukar ju liksom inte sällan ligga långt borta, det ligger liksom att säga i farans riktning. Då, de här människorna som har de dragningarna har ju naturligtvis en benägenhet att samlas där de här barnen finns. Det blir så med viss naturlighet i de sammanhangen. Och det kanske vi ska tänka på också vad det gäller det här med vem som finns vad eller var. Och när det gäller till exempel RFSL. Och där ska vi tänka på också att RFSL har alltså startat Planned Parenthood International. Som är det så att säga, grundföretag då, som håller på med administrationen av det här med organhandel för, vad det gäller aborter och sådana här företeelser då. Det är Margaret Sanger var en täckmantel som vanligt hade man höll som man säger med, och de lite högre upp i näringskedjan stående var väl då rimligtvis Gunnar och Alva Myrdal. Och ja, det kom ju därifrån, det kom helt enkelt, och hon var ju den sociala ingenjörskontens mamma här hemma. Gunnar, han var mer ekonomiskt sinnad, det såg man på Nobelpriset så småningom. Ja, det är ju samma gamla vanliga skit, helt enkelt. Det bara går igen. Och de här barnhemsbarnen har ju en historia i Sverige som inte exakt går av för hacker. Antingen det gäller då övergrepp på ja, institutionen här. Alltså det är ju väldigt få större institutioner som har varit under lång tid där det inte finns massa böcker skrivna om. Det samma tema på bokböckerna, eller det är samma format om vi uttrycker det som så då. Ja, slump eller inte slump, det är väl frågan om. Vi tar en sväng över till de här bankerna då, som är, det är ju, som ni ser, det är ju inte ett fåtal ämnen, det är samma. Och ja, Göran Persson, han tänker driva process mot den forna styrelsen i Swedbank i alla fall, så öppnar han för att han kan komma och göra det. Och det är väl intressant egentligen. Göran heter ju Göran Persson, han har en föregångare som var Vasafogde. Gick inte så bra för honom, och eller som mormor sa när Göran Persson tillträdde som statsminister, det här har vi provat förut. Och det var med föga framgång. Ja, hans namn dömdes då till döden. Genom, eller gruvlig tortyr tror jag, eller gräslig tortyr eller något där. Det var helt otroligt alltså. Men svensken på den tiden var ju inte lika, ja så att säga, formaterad som idag då kan vi säga. Man kan snacka om empati och såna här grejer och vad det är, och bortsett från att det är slaskbegrepp då. Men i alla fall då så kan man ju säga så här, om man är empatisk idag så är inte det samma sak som det var då. Det är helt jättesäkert. Och ja, i alla fall, så det verkar vara ett relativt begrepp på det viset. Det tycks ändra sig med tiden. Hur som helst, Göran, han går sin namnes bana här, och så går det väl inte så illa förhoppningsvis för honom som det gjorde för föregångaren. Men den här Bonnesson som var då vd för Swedbank vid tillfället när det här uppenbarade sig, det här missförhållandet med att hålla på att tvätta pengar hit och dit. Och det var ju inte den svenska finansinspektionens förtjänst, om vi uttrycker oss som så. Utan det låg ju lite i pipen för deras vidkommande. Och vi kan väl säga så här också. Det kan ju rent av vara så att man visste det. Från direktionens sida på Arsenalsgatan. Och man sa till Bill Browder så här, nu anmäler du det här så vi har en anledning till att göra det här, va? Mm. Man skulle kunna tänka sig att det var därför Bill Browder gjorde som han gjorde. Det är inte mer med den saken. Och då är vi inne på Magnitsky-akt och alla de här grejerna i USA. Så det är liksom inte någon sån här tvivel om att det sitter liksom ihop då. Det tror jag nästan alla förstår. Hur som helst, det är så att Per E. Samuelsson, han är då juridiskt ombud, den advokaten då alltså. Han är juridiskt ombud för den här Brigitte Bonnesson i den här historien med Swedbank. Och han uttrycker sig ganska säkert, och han är, nu ska inte jag säga att han är någon bra människa, för det vet inte jag. Jag vet inte om han är någon dålig människa heller. Men det jag vet är ju att han tillhör det skrå. Han alltså skriker ögonen, eller lungorna ur sig jättemånga gånger. Men lite grann så där kanske. Så det finns en möjlighet att han inte är helt tappad då.
Men han säger i alla fall helt säkert, oavsett om det gäller det svenska rättssystemet eller inte, att nej, hon är helt utan klander. Hon har inte begått ett enda fel. Vilket då närmast kan tolkas som att då har väl hon, så att säga, klargjort sin ståndpunkt i samråd med någon som, så att säga, sitter på en större juridisk tyngd. Om vi nu säger att de här har tvättat pengar över Gud och hela världen, Swedbank, så är det väl rimligt att det rör sig internationellt. Det vet vi ju att det gör, så det blir ju lite... Men vi säger i alla fall, för att säga det då. Då innebär väl det i så fall att då finns det väl centralbanker inblandade i det sammanhanget också. De här bankerna är ju inte sällan kopplade då till ett centralbankskonto. Och då undrar ju vän av ordning, vem kan det vara som Brigitte Bonnesson har pratat med? Ja, det skulle kunna vara SEC till exempel då, alltså. Security Exchange Committee eller Commission. Det skulle kunna vara tillsynsmyndigheten där, alltså. Hon kan ju faktiskt, och eftersom den sitter ihop med amerikanska justitiedepartementet i de här sammanhangen, så är det väl inte omöjligt att hon har, så att säga, ja, det spelar ingen roll vad svenska rättsväsendet tycker eller tänker i det sammanhanget. Hon har köpt sig fri i det här. Och det kan man väl säga först som sist också. Det måste ju vara en otroligt billig ingångsbiljett. För jag menar, hur mycket pengar, om vi nu ska mäta det här i termer av pengar. Hur mycket har hon egentligen kunnat få åt sig i de sammanhangen? I förhållande till det, omsättningen då på de här beloppen det här tvätteriet har ägnat sig åt. Så lite. Så det är nog inte någonting vi ska utesluta, att det där har faktiskt varit i säck innan det kom i påse, som vi brukar säga då. Och ja, Sida stoppar Myanmar bistånd efter kuppen. Det är samma Myanmar, alltså inget annat. Det är samma Myanmar som, så att säga, har militären har tagit befälet över Riksbanken. Det är samma Myanmar som har en telekominfrastruktur som kontrolleras av Ericsson. Eller ska vi säga, har i alla fall tidigare kontrollerats av Ericsson. Och det är väl så långt anmärkningsvärt så det räcker. Men det är också ännu mer anmärkningsvärt att den här fängslade statschefinnan då, som är då Nobelprisförsedd för sin trovärdighetsskull då. Hon kommer naturligtvis att visa sig ingå i en massa olika förehavanden som hon inte borde ha haft fingrarna i. Man har naturligtvis sett till att samla en rätt så gedigen bevisning i de här sammanhangen mot henne. Och det är också så att eftersom det tidigare förelegat klagomål på att Ericsson då har hjälpt den militären i Myanmar då att bedriva avlyssning och så vidare, så vet ju de det. Militären alltså. Ja, de om några ju vet ju det. Och om någon undrar varför det är så upprörda känslor över den här militärkuppen. Ja, men på tal om Brigitte Bonnesson och sjunga. Ja, men varför är de så arga på Lukashenko? Hur många gånger har Ericsson blivit anklagade för att hålla på och stödja diktatorn Lukashenko genom att bistå med avlyssning och så vidare till höger och vänster i Vitryssland? Det är ju många gånger. Till och med de här genomkorrumperade, så att säga, rättighetsorganisationerna har ju inte kunnat undvika att ta upp det, för det syns överallt. När ljuset från verkligheten kommer, då syns de här skavankerna. Helt uppenbart och helt klart. Då tycker svenska Sida att det är dags att sluta med bistånd efter kuppen. Ja, vad kan vi då tänka oss egentligen här?
Ja, om Sida har pysslat med muter, och det har de ju faktiskt gjort. Och så har vi historien med Sida, hur det har så att säga under långa tider varit en organisation utan insyn i de ekonomiska förehavandena. Inga-Britt Ahlenius vittnar om det. Och vi har de här systrarna Enbom, vars far var chef för Riksrevisionen tidigare och så vidare. Så det här har pågått en stund helt enkelt. Och det är väl som det är, och att man nu slutar att, så att säga, betala mutor samma väg. Kellsurpris liksom. Vem kunde ha anat? Det såg vi aldrig komma. Ja, ja, men det tycks sitta ihop i alla fall. Inte bara lite grann, utan rätt mycket. Och ja, det är samma det vanliga det här med de här miljardärerna som är så filantropiska. Det är helt otroligt. Och Microsoft och Bill Gates är ju en av dem. Det är ingen som på allvar tror att Bill Gates klarar av varken det ena eller andra mer än att göra som husse säger. Några få kanske gör det, men allt färre i alla fall. Och Microsoft uttalar sig i Computer Sweden och säger att över 1000 utvecklare inblandade i SolarWinds-attacken. Det kan man ju säga, låter ju väldigt anmärkningsvärt. Och ja, det är nog svårt att tro liksom riktigt på det där om man tänker efter lite. Men 4000 rader kod och 1000 utvecklare, det är ju vad det är då. Fyra rader var alltså. En annan variant på vad det här skulle kunna vara, det är att någon har så att säga hämtat överföringsdata mellan de här olika systemen när det gäller presidentvalet i USA. Men det kanske inte är läge att ta det än. Det är läge att ta när det ska tas i tiden. Minns vad farmor sa? Det går många fattiga barn på Londons gator på grund av att deras föräldrar inte spelar trumf i tid. Det gäller att spela korten i rätt tid, i rätt ordning. Alltså, det måste man komma ihåg. Och då måste man komma ihåg att det handlar om att ha ett tillräckligt brett antal perspektiv, eller tillräckligt många parallella perspektiv, för att kunna göra en så väl avvägd bedömning som bara är möjligt. Det är tricket liksom. Och det blir väl tråkigt kan man tänka sig om det är så att man har hämtat såna här saker. Det blir ju jätteförargligt. Och som sagt, vi vet ju inte vad han Durham egentligen håller på med. Han talar ju nämligen inte om det innan. Och det är klart att när man börjar då från Joe Bidens sida, och det måste han ju göra. Han är ju så att säga försedd med anordningar för att göra som han är åtsagd, och den djupa staten vill då i alla fall då, man ska visa då att från Joe Bidens sida måste göra någonting åt Durham här, så det inte blir värsta kaosen i egna leden här. Och de flesta i de här sammanhangen börjar ju förstå att det här med Durham, alltså, det kommer inte bli bra. Det vet man. Och det är ju panik. Och dessutom är ju som sagt, Durham är ju inte ensam som sitter i hemma i källaren och håller på med de här grejerna. Utan nu är det så sagt lite folk i rörelse när det gäller det här och säkerställa vad som har varit, så att vi ska kunna få veta det. För det är som sagt, det är det här handlar om, alltihopa. Och det i sin tur bygger då på det här, ja, kriget mot väderkvarnarna i oss själva. Och ja, som sagt, ni är fantastiska, det måste jag säga. Och jag tycker det här är hur roligt som helst. Och ja, i USA så ser vi ju hur strömmen eller kraftförsörjningen blir lite som den blir då mellan varven, och det är väl lite trist så. Men man ska också veta att det här med att lämna över kraftförsörjningen till enskilda vinstmaximeringsintressen, då kan man säga så här,
Man, nog för den här kinesen var korkad då som gav bort då, ja, telekominfrastrukturen till Ericsson då där på 80-talet. Det var ju helt otroligt sensationellt, men det, vi vet att det var djupa staten så, men man, då, visst, jävligt korrumperat naturligtvis, men hur lyckas man då i USA med det? Där uppenbarligen inte var lika korrumperat. Det måste ju ändå rejält, rätt rejält korrumperat alltså innan man släpper iväg det där. På det sättet, automationen och det här, alltså kraftförsörjningsautomationen och det här. Det är ju faktiskt det, ja men, det måste vara bra jobbat alltså. Det är det som man säger, så det är fingerfärdigt av de här svenskarna som har hållit på. Och sen har man väl då renodlat det här på sikt och till slut är det bara Ericsson, ABB och de här utvinningsföretagen kvar egentligen som styr allt, överallt. Och ja, men nu går det ju inte längre här, för nu har ju hela, ja, hela världen har ju liksom nos på det här nu. Och, men ännu är ju så att säga inte manegen tillräckligt krattad för att så att säga släppa mer än vad man släpper. Det här får vi ta i delar, som jag så vackert brukar säga, eller brukade så vackert brukade säga då för länge sedan. Och det börjar ju faktiskt få en viss genomträngning. Det syns även i kommentarerna när vi måste börja med nybörjarmys liksom. Ja men absolut, vi kan visst börja med nybörjarmys, men jag lovar, det blir ju en fråga, det blir ju mindre energi i den här ändan då samtidigt. Så jag är inte så säker på att det är, men slår ihop lite grann, kör mys, eller ja, vad ni vill. Det är ju lite det här det ligger alltså. Jag gör det jag gör i det här. Och andra gör vad de gör. Och sen simmar vi på i det här. Och är det någon som simmar bättre och snabbare längre fram, då simmar vi dit helt enkelt. Det är inte mer än så. Det är tillsammans det här som gäller alltså. Men ni, ja, eller arrangera, alltså engagera och så vidare. Det är det här är. Men å andra sidan, så att säga, det här är ju ett utmärkt klimat för oss, den här vintern och den här kylan och så vidare. Så där. Det är ju inget som, ja, när det är några grader kallt i andra länder, då är det ju liksom hela landet upp och ner. Alltså. Det är det ju faktiskt inte här, så vi har ju inte liksom, men det hindrar ju inte regeringen att försöka få oss dit över kanten, så att säga, så vi slutar tänka på de här sakerna övergripande, utan vi bara ser det oss själva och så att säga det korta perspektivet så här, det är ju så. Visst, men ja, det är lite snöigt i olika delar och av världen då, allt ifrån Grekland till Texas då. Och här hemma får man ju då köra det som går, och ja, det går ju inte att säga att det är snöstorm och såna här grejer, och det duger ju inte liksom. Folk har ju faktiskt snöskyfflar här och så vidare, och till och med isolerade hus och ja, och alltså det är en annan förberedelsegrad, så det går inte hem riktigt lika enkelt. Även om det var 20 grader kallt på sina håll i det här landet under väldigt lång tid. Men det går ändå alltså här. Så det är lite bättre förberett på så sätt. Eller på så vis. Alltså kriget i så mått gäller ju de stora länderna med stora befolkningar. Det där grundar det ju sig. Men tyvärr så är ju, inte bara tyvärr, utan nu är det tack och lov också. Så är Sverige både litet och så vidare och har en liten befolkning. Så är vi, ja, vi tar igen det vi förlorar på gungorna. Det får vi åka karusell för helt enkelt. Så det är bra med det. Men inflationen sover bara här i Sverige, skriver Affärsvärlden. Och man undrar hur långt det har kommit då egentligen. Ingen kan se en enda boprisökning. Jo förresten, det var ju ett rekord här i pris per kvadratmeter i Stockholm. Ja just det, så var det ja. Det var det ju. Men det kanske inte räknas. Ja, och aktiepriserna har inte stigit så mycket. Så det råder alltså inte finansiell tillgångsprisinflation. Nähä. Alltså priset på finansiella tillgångar har inte ökat. Nähä. Bra, då vet vi. Ja, men så kan man ju säga, men jag vet inte, det var ju konstigt sagt. Ja, Castle Rock Entertainment kommer tillbaka bland de här bolagen, eller Castle Rock i alla fall, kommer tillbaka. Och det är naturligtvis så att
Det är mycket som händer nu som man nästan skulle kunna säga är dramaturgiskt regisserat för att skapa opinionsbildningseffekter. Och det är dags att fler börjar förstå att det är på det viset. Det är ingen tillfällighet alltså. Det är en anledning till att saker sker. Det finns alltid det. Det sker ingenting av en slump i de här sammanhangen. Det är tänkt. Det är planerat. Det har varit i säck innan det kom i påse. De blev inte överraskade. Det är bara så. Tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Och otur, då blir det vad det är också. Så fungerar det. När Steve Bannon föreslår att Trump ska bli talman för kongressen och ställa Biden inför riksrätt, så är det ju liksom ett, det är rätt komiskt. Fast det är inte helt säkert att alla är så förtjusta i den tanken. Men det är ju så att om han då skulle vara partiledare för det republikanska partiet, ja, då spelar det inte så stor roll om han om republikanska partiet kontrollerar senat och kongress. Då blir det ju presidentposten tämligen, den blir vad den blir liksom. Det är ju så att säga den verkställande delen av maktdelningsprincipen, men den kan ju inte få så mycket gjort liksom i så fall. Då blir ju presidentposten rätt ovidkommande i den meningen. Och det är naturligtvis tanken med det här, det är ju att de här delarna ska, så att säga, i maktdelningsprincipen, den verkställande, dömande och lagstiftande, ska då hålla koll eller hålla kontrollen på varann så de inte blir korrumperade. Och man ska ju alltid, så att säga, kunna söka stöd i det här hos någon annan part, och så kan man, så att säga, driva det den väg det bör drivas då. Och utifrån det här då har man ställt till skydd för konstitutionen och befolkningen har man ställt militären med våldsmonopolet då, som den yttersta garanten för att inte konstitutionen korrumperas. Och det kanske man ska tänka på när den militära regeringen i Myanmar säger att de har helt och fullt gått på konstitutionen. Man skulle nästan kunna tänka sig att det är lite av ett opinionsbildningsmässigt presidentsfall. Alltså ett litet exempel det här. Det är en dum grej att låta bli att tänka på, helt enkelt. Vi, ja, som sagt, det är ju inte sådär jätteklart att alla är sådär jättepigga på lagar och förordningar. Men vi får väl tänka sig i alla fall att det här med Hillary och Obama och allt de har hittat på. Det vore faktiskt rimligt att de här människorna, så att säga, fick utgöra ett exempel på att det där är inte okej. Okay. Det här går inte samhället med på. Jag menar, har vi inget sånt system, ja, då blir det också svårt att lagföra folk för överträdelser. Och det här med att ta, så att säga, rättskipningen i egna händer, det blir ju också en direkt konsekvens av det. Det blir ju då att, ja, då kommer ju enskild, den uppfattade enskilda nyttan i rättskipningen bli ganska momentan. Alltså den kommer komma direkt. Och det vet jag inte om det är särskilt lämpligt. Att man blir förbannad och slår ihjäl någon till exempel. Och det var så, jag tyckte så då. Punkt, slut. Det är inte säkert att det är den vägen som samhället ska ta om det här ska utvecklas till någonting bättre och långsiktigt hållbart. Och det tror jag faktiskt alla egentligen förstår. Men sen kan ju den här frustrationen vara lite stark då, man vill så gärna. Hur som helst, Petter Stordalen, han får ju faktiskt, han är lite lik Jack Ma och han är lite Jack Maisk helt enkelt. Och precis som han, Christer Gardell, är i de här sammanhangen, de, ja,
Någon bestämmer helt enkelt, och det är inte de två på sina håll. Det är helt säkert. Och som sagt, här i Skandinavien har vi vad vi har. Och det har spelats på det sättet, precis som det här gällde olika innehavare av handeln, men det är inte så. Det är en och samma figuration som står i fokus nu, och det kommer visa sig. Det var ingen kupp i Myanmar alltså, och man säger då från den reguljära sidan att de hade inget val annat än att ta makten. Och precis som vi sa tidigare, det innebär ju då att det finns alltså en konstitutionell grund för att agera på det sätt man har gjort. Och i de här sammanhangen då, när man får ett så skarpt fördömande som man får från Sverige och västvärlden, så kan vi vara helt säkra på att det här är någonting man har förankrat internationellt. Och det finns ju till exempel tre parter. Den tidigare presidenten då, det här är ju inte gjort, det här är ju inte planerat för länge sedan. Eller för nyss menar jag. I en stundens ingivelse så kom man på så här. Det är naturligtvis inte så, utan det här har fuskats för helt enkelt då. Och det är naturligtvis, det är en förlaga på så vis att det här är ju förankrat i ett större geopolitiskt strategiskt perspektiv, eller ur ett större geopolitiskt strategiskt perspektiv ska jag säga då. Det heter ur ett perspektiv och så vidare. Från en punkt. Och det är noga med ord också. De här har alltså blivit någon form av brytpunkt i det här, och där kopplar man väl så att säga samman det här som vi har pratat om. Där kan man se att det är så i den punkten. Och det sägs att Nabolina har fått sparken. Jag är inte lika övertygad, jag har inte sett det ska jag säga. Så jag har alltid sagt att när Nabolina får gå, då kan vi vara helt säkra på att det har vidtagits mått och steg i Ryssland. Nu har inte jag sett det, så jag säger inte att det har gjort det. Och det har varit i alla fall den bedömning jag gjort under över 10 år, alltså höll jag på att säga, men lång tid i alla fall. Och ja, som sagt, här strålar alltså Ryssland, Kina och USA samman. För det är ju inte så att inte de amerikanska underrättelsetjänsterna har klart för sig vem som kontrollerar telekominfrastrukturen i Myanmar och vem som har hjälpt till med avlyssningen och så vidare och så vidare. Och som sagt, det vet ju de själva i militären om inte annat, så det är vad det är, kort sagt. Det här blir naturligtvis ännu mer tydligt att de här samverkar, och som vi har sagt, vi har gjort en liten bild med en liten glob på, eller Johanna har gjort, och den kommer att bli episk, och den börjar nästan bli episk nu då, när vi kan se de här med förstoringsglasen med ljuset från verkligheten. Det är som sagt, det är naturligtvis oerhört tragiskt för Nobelpristagerskan om det visar sig att hon har haft fingrarna i valfuskburken. Det är ju tråkigt. Och vi hyllar henne med Nobelpris. Ja, och vi minns de här tjafset kring Svenska Akademin och så vidare. I allt det här. De här institutionerna med sina stiftelser och att de är utan insyn, och det här är gamla grejer. ja, men det kanske inte hänger ihop ändå. Hur som helst, nationalgardet eller hemvärnet kan vi säga, de mobiliserar nu när det blir kallt i Texas, och de fryser i mörkret, och som sagt, det händer inte här på det sättet. Väderprylen går ju inte att ta till på samma sätt här, och kraftförsörjningen måste man nog se till att ha lite styrning på, av det enkla skälet att alla jordens servrar står här nästan. Nej, men lite grann så, alltså det är ju vad det är då. Men om det var möjligt så skulle man naturligtvis göra de så här regionala små övningar, men det tror vi inte på helt enkelt. Vi tror att stacklet är draget och ibland till och med ersatt med pianotråd. När
Det blir YouTube-klipp med hur mår den svenska demokratin, och experter uttalar sig att vi måste säkerställa att det inte blir som i valet förra hösten då, eller om man menar då 2020 då, antar jag att man menar då. Och att det var så mycket valfusk och så, och manipulerad röstning och så i, och det här är på svenska alltså. Mm. Då skulle man kunna tänka sig att någon har sagt till att nu är det färdigt med det där. Så. Nu är det så här istället. Och all den stund som det är så att man accepterar för sig själv att de här faktiskt, om vi kallar det då för det här samarbetet då mellan Ryssland, USA och Kina faktiskt existerar. Då kan man väl tänka sig också att de koordinerar en massa olika geopolitiska frågor, och att själva självändamålet, det militära självändamålet åtminstone, är ju liksom inte konflikt. Det är ju ändå att undvika konflikt som är själva syftet. Sen finns det andra som har andra syften, det är en annan sak. Men det får man nog tänka på i den delen, och även om de så att säga inser att det leder till det egna frånfället, alltså när det inte längre militär behövs, när kommunikationen är tillräcklig, när förståelsen hos människor är tillräcklig för att de ska, när de kommunicerar med andra, för att det inte ska uppstå konflikter som leder till krig då, i den mån det ens har någonsin varit så illa, men det vet ju inte vi riktigt. Utan det vi har sett exempel på under sista århundraden, till exempel runt par århundraden, det är ju de här regisserade historierna. Alltså. Det är ett narrativ som inte är med sanning, eller så att säga, det beskriver inte verkligheten, har skapat den här konflikten. Men det är givet nu att det är någonting som händer, och när man skapar en sån här pryl som EU då, som är ett gammalt CIA-projekt, och många har då idéer om att det var ju så bra för vi slapp växla pengar då, och när vi skulle då resa och såna här grejer, och det finns ju massa bra saker med det, men problemet är ju att de här pengarna som skapas av enskilda nyttomaximeringsintressen då, och på en rad olika håll där man inte så att säga befinner sig inom ramen för samma jurisdiktioner, och där man till exempel på några håll till exempel, eller ja, man kan ha bolag som mutar andra länders regeringar och statsledningar och så att säga, statsförvaltningar hur som helst. Det kan man ha. Och de kan, löper ingen risk för straffpåföljder i det egna landet hemma alltså. Då kan man ju tänka sig att det här har ju blivit lite snett då. Och å andra sidan kan man ju tänka sig att det var nog kanske själva syftet hela tiden. Man skulle kunna så att säga, exploatera så mycket det bara gick, eller omskrivet då att ja, men där verkar visst snålheten och girigheten ha bedragit visheten rätt rejält alltså. Ja, och det är ju naturligtvis så att när EU tar över makten i styrelserummen enligt Investor, då kan man ju säga så här, då är det ganska lätt att tänka sig att det här EU-projektet nu har fått en lite annan inriktning, beroende på att de här tjänstemännen som befinner sig i EU, de är naturligtvis möjliga att utsätta för påtryckningar av en eller annan form då. Givetvis. Och de böjer sig som rön för vinden alltså. Och att EU nu går ut med att de vill påverka bolagen, och ja, de har långtgående planer på att kapa ägarnas makt över bolagen. Det säger någonting också. Men EU kommer att kollapsa. I alla fall i sin nuvarande form och omfattning. Om man nu har lyckats skapa den så mycket, den här strukturen så mycket, med och så att säga kan vända på syftet med den och tvinga länder då. Men som sagt, då ger man sig in i det här pingpongandet då i alla fall då, för det så att säga, var emot medlet och hela tiden, det är ju hot om någonting. Det måste ju finnas något i bakändan då. Alltså, vad är det för någonting då? Då är det sanktioner igen då. Så då är det där, blir det liksom ruta ett. Så, ja, i viss mån så går det ju så. Det går ju mot kärnan. Men sen får man nog tänka sig att det här, men visst, det är ju naturligtvis fint om man kan ha liksom en
kommunikationsbas där länderna så att säga samverkar hela tiden i någon mån det behövs. Men mer än så, det behövs ju liksom ingen lagstiftning i den delen. Det är internationell rätt ska gälla. Och där har länderna att anpassa sig till då. Och det här är ett gnäll då. Svensken är som den är naturligtvis. Och de alla upplevde att Göran Persson snodde de här 253 miljarderna. Och så vidare. Men då ska man faktiskt tänka sig att de här pensionsfonderna, de finns alltså till en inte obetydlig del investerade i den svenska börsen. Och börsen är alltså det finansiella tillgångar där alltså. Och som vi sa tidigare, vi har aldrig haft en så stor finansiell tillgångsprisinflation. Och vad händer med de här pensionsfondernas tillgångar om de finansiella tillgångarna ska verklighetsanpassas? Ja, att börsen rasar, det får ju naturligtvis en dramatisk effekt. Vad som händer om valutan rasar, det ska vi inte ens prata om. Att i det läget sitta och det blir lite så att säga småttigt helt enkelt. Och det är väl ganska så svenskt. Nu får vi nog se till att göra någonting åt det här framåt. Eller istället för att sitta och tänka på det som var i den delen. Vi ska vara medvetna om vad som hände, absolut. Men vi måste också förstå vad det innebar att vi lånade oss till och medverka i det här under resans gång fram till idag. I vilken omfattning, det är naturligtvis en individuell fråga. Men ja, det är som det är. Det svenska pensionssystemet är ingenting man ska hoppas allt för mycket på. Helt enkelt, det är inte möjligt ens. Det är dags för nya utvecklingsriktningar i USA. Och det här slår ju tillbaka hit naturligtvis. Ni ser ju nu hur närmast intimt sammankopplat det här är. Hur det har konvergerat in till att bli en liten trevlig punkt. Och ja, FBI-chefen Comey, han skrev ju på såna här FISA-ansökningar. Fast han visste att den här Steele-dossiern var rena jävla hittepåt. Och det visar nu nyligen släppta e-mails då. Och det är klart att då blir det ju ännu mer uppenbart för fler vad det här är för någonting och hur det här sitter ihop. Och svenska medier är ju, som alla förstår och vet nu, inga stora fackelbärare av ljuset från verkligheten, och det är ju inte heller deras syfte. Och vi ska återigen framföra ett tack för att vi fick möjligheten att klargöra det med den här Aftonbladet-intervjun som var och en kunde bedöma. Och i förhållande till vad som Aftonbladet valde att förmedla i det här. Och samtidigt ska vi nog faktiskt lägga ett lite... Vi ska lägga en liten lapp med det. Och vi ska säga så här att när det gäller alternativrörelsen så finns det alltså ett behov av någon att peka på för etablissemanget. Vilket i sin tur innebär att det inom alternativrörelsen måste finnas individer som så att säga underblåser kulissen. Så är det. Man kan tänka sig att en Hitlerromantiker fyller ett hyfsat... Alltså utan Hitlerromantiker finns ingen antinazism. Utan antisemiter, ja, då blir det som det blir med den där religiösa judendomen. Och religiösa får ju liksom vara religiösa bäst de vill. Det är ju ingen som någonsin har klagat på dem om någonting liksom. Och vi ser ju det här utvecklar sig nu i Israel. Det här är ju en rätt så speciell historia, måste vi säga,
faktiskt, vi har sagt att den ska komma hela tiden, och det är naturligtvis, det gör den ju också. Och Israel är världsbäst på covid-vaccinering. 4 av landets 9 miljoner invånare har redan fått första dosen av Pfizer-BioNTechs vaccin, och 2,6 miljoner har även fått den andra. Sen är ju då dödssiffrorna dramatiska naturligtvis, och man kan väl säga så här att den här ja, den här pandemin, den är lika verklig som centralbankssystemet och som religioner i stort. Det är styrmedel, punkt slut. Det är ju så. Men därmed inte sagt att folk inte ska få tro på vad de vill. Absolut inte. De ska få tro på vad de vill. De har full rätt, de måste ha rätt till sina egna sanna känslor. Verkliga känslor. De som är sanna för dem, alltså. Så måste det vara. Annars kan inte samhället utvecklas. Det är bara så. Man kan inte gå runt i självförnekelse och tro att det blir bättre. Det är omöjligt. Och ja, då en framstående rabbin i Jerusalem som skulle begravas, drog då ihop ett par tusental svartklädda män, och de är då så att säga ortodox troende judar. Det är ju deras fulla rätt, och det ska man ha respekt för. Absolut. Ingen diskussion. Och ja, de tycker ju helt enkelt att ja, man måste fortsätta att leva sina liv som man alltid har gjort, hellre än att oroa sig för de medicinska aspekterna. Det är deras syn på saken, och det måste de ha all rätt att ha. Och en del tror att Gud kommer skydda dem från det här viruset, och det ska väl inte uteslutas att det är möjligt, beroende på vad man lägger i begreppet Gud, kanske vi ska lägga till då också, men det kan vi låta bli också, det spelar ingen roll. Och vissa värden värderas helt enkelt högre än livet själv. Och det må ju vara deras fulla rätt att tycka så. Inget snack. Men det blir ju ändå en liten schism i Israel på grund av det här. Och inte så liten heller, naturligtvis. Och det är klart att ja, det har lett till spänningar mellan sekulära israeler och religiösa, konstaterar man då. Och det är väl helt sant så. Men vad en sekulär Israel är, det är ju lite mer oklart. Men då vet vi ju då numera i alla fall att det här heter den judiska staten. Problemet i det här, och det som är delar av den här schismen, är att de religiösa hävdar då att de här sekulära, det är inga judar, eftersom judendomen bara är en religion. Det är ingenting annat. Och i verkligheten är det ju faktiskt så att det är ju aldrig någon som har kunnat bevisa att det är någonting annat. Men absolut att det är en religion, det är ingen som har förnekat. Och att alla människor har rätt till att tro vad de vill. Det här är inte kärnfysik på det viset. Problemet är ju att man så att säga mörkar de här enkla grunderna. Gömmer dem bland rök och speglar. Och de religiösa, de vill gärna ha kvar sin religion och tro på vad de vill. Och det är helt okej, naturligtvis. Det måste de få ha. Men att de andra gör någon form av indelning av det här som inte är kopplat till religionen, då får man väl säga så här, då får väl, man kan väl ta bort den religiösa delen då ifrån det som de kallar vad sekulärt. Och så den, men då får väl de definiera i så fall vad som är kvar. Så att det, varför den indelningen är så nödvändig, eller vad vi ska kalla det för. Vilken roll den fyller, och så vi vet det, alltså, så vi kan så att säga behandla dem på ett schysst sätt. Det är ju det minsta man kan begära då, kan man tycka. Men som alla förstår så är det ju lite sådär, ja, det är ganska så hett, kan vi väl säga då. De tycker inte alls likadant de här, och det är ju rätt så rejäla spänningar inuti Israel då, i det här läget. Och vi har sagt att det skulle komma, och det måste komma. Det har aldrig varit en diskussion om huruvida det skulle komma eller inte. Det har alltid bara varit så. Vi är inte så där jätteförvånade. En del verkar mer förvånade än andra. Och ja, Joe Biden, han ligger lite lågt just med Israelfrågan just nu. Han håller på att bli överflyglad, skulle man kunna säga.
Det är den bistra sanningen. Och det är inte den enda manegen han tappar kontroll i, utan över. Han har till exempel, ja, nu har vicepresidenten då, Kamala Harris, pratat med världsledarna på Joe Bidens vägnar. Underlivsporslinet spelar tv-spel som vi kan se. Ja, det är väl 15:e tillägget som, eller det 25:e tillägget. I alla fall, hans så att säga mentala prestanda är väl kanske inte så där alltigenom på topp, helt enkelt. Han kanske hämtar sig, vi får väl hoppas det då, för hans skull. Hur som helst, Kamala Harris har just pratat med Emmanuel Macron i Frankrike och den kanadensiska premiärministern Trudelutt. Trudelutten och Macaronen är ju, vad man tidigare har kunnat konstatera, rätt så förtjusta i, ja, man delar ju ut då hederslegionen till Jacob Wallenberg till exempel här förleden och så vidare sådär, och ja, och Dominion finns ju som sagt i Kanada och alltså, ja, det här är ju vad det är helt enkelt, och så är det då en rad olika aspekter på det där som kanske gör gällande att nu är det nog rätt stressat i, så att säga, den djupa statens led i Washington. Och det är väl klart att det får man nog förstå, att de har ju gjort en del dåliga saker och det här tenderar nu att komma i kapp med en rätt så stor hastighet. Och det är väl inte så där jättekul kanske för alla att konstatera. Och då kan vi väl säga så här, att andra länder stängde momsluckan, då blev Sverige bedragarnas måltavla. Och det här kan ju sägas ha bäring på ett jättemomsbedrägeri som görs då här i Sverige. Och det här byter ju bara varugrupp sen, så det kommer ju fortsätta naturligtvis. Så andra länder har stängt det här, men Sverige kan av någon anledning inte göra det riktigt. Och man skulle kunna säga så här, det här är lite som Stockholmsbyråkratin då, eller den svenska modellen då. Och det här med internationellt förgrenade bolagsstrukturer med bolag som äger bolag i förvaltningsbolag och som kontrolleras av stiftelser för att exploatera omvärlden, som vi sa tidigare då. Alltså, det är så att omvärlden inte riktigt är lika väl förfaren i det här med bolag. Och det är naturligtvis, det är inte så alla i Sverige som är det heller, eller särskilt många än, som är det här med att vad är en juridisk person, vad är en fysisk person, och när blir en fysiker juridisk till exempel? Vad är ett enkelt bolag för någonting? Vad är ett kommanditbolag till exempel? Vad är ett aktiebolag? Vad är ett publikt aktiebolag? Vad är preferensaktier för någonting? Kan man styra makten? Kan makten användas av optioner för att kontrollera den verkliga makten? Och så vidare. Alltså, det är ju rätt så förfinat. Eller som Robert O'Brien sa, det handlar om det svenska rättssystemet helt enkelt. Det är det hela. Och vi har ju läst upp vad som krävs för demokrati och ekonomisk utveckling enligt, var det Peter Wallenberg det, som uttryckte som det, och ja, hur villigt de var och hur villiga de var från Knut och Alice Wallenbergs stiftelse att tillhandahålla bidrag för att kunna skapa juridisk utbildning. Ja, det är väl som det är, kort sagt. Det kanske har gjorts på fler håll någon gång. Vi vet ju inte. I Grekland så snöar det naturligtvis, och det är ju speciellt. Och våra medier, de sjunger allt mer i falsett, och alla märker det allt mer tydligt. Och vi kan se i omvärlden hur det, så att säga, vi får inte bli sist på bollen när den ligger framför fötterna på oss. Det vägrar. Nu jävla gäller det, och vi är på G, alltså, det är vi. Men kom igen nu. Nu måste vi liksom, ja, vi måste visa omvärlden att vi faktiskt är, ja, vi är bättre än vad vi har
visat omvärlden hittills. Det är som sagt det är komiskt att vi är i Sverige som så att säga har en större geopolitisk förståelse, ett vidare själsligt perspektiv och en större förståelse för det valutafinansiella systemets monetära mekanik. Det är just typiskt svenskt att vi är en sekt då. Det är ju bara att tänka efter hur många i bekantskapskretsen ni känner som ni blir osams med och de kan inte räkna upp, alltså inte ens statschef förklarar de av att namnge särskilt många i olika länder och de vet inte de historiska kopplingarna, de kan just ingenting om den delen och pengar, hur var det där har de ingen aning om, den där processen det är, skiter de i helt enkelt, det är ju sånt man behöver, man får ju lön, pengar skapas när man jobbar, punkt slut va? Ja, och det här med självbildsbetraktelse och ja så att säga självkänsla och så att säga, självbildsrevision utifrån det här då, och det är ju liksom ingen grej det heller då. Börjar man komma in på en av de här grejerna kommer man ganska snart in på de andra också eftersom det sitter ihop då. Och det är ju lite ja, som det är helt enkelt. Men vi ligger bra till, vi som driver det här då och hänger med på det här. Vi är ju liksom där vi är, men vi får ju heta att vi är liksom bara sämst i klassen. Ja, men det är ju så. Eller också är vi faktiskt inte det. Och då lär det visa sig också. En Stoltenberg, en riktig intellektuell gigant. Han vill ha ett mer rättvist NATO. Och han måste då så här fördela bördorna lite grann så där. Och USA betalar alldeles för mycket. Och då kan man ju säga så här, det var väl ändå ett nödbud. Det är ingen som tror på att det här kommer bli så här jättelångvarigt faktiskt, Jens. Du är helt ute på cyklar. Du är helt lost alltså. Ja, det är synd om honom faktiskt lite grann tycker jag. Han önskar sig nog inte det här riktigt. Men ja, han ser ju inte kanske det här, men vi utgår i alla fall att så här, vi nästan i alla fall utgår att ökade militära kostnader i dagens ekonomiska klimatutveckling är någonting som människor måste vara rätt så naiva för att uppskatta. Det är faktiskt så det här, vi ser att det är coronan är stängt och det är ju då ska Jensa bränna iväg stålarna på internationell militär verksamhet. Ja, det är ju för rätt så fantastiskt måste man ju säga. Det är väl ja, rätt så tråkig historia. Där kommer det fram då att Facebook och Zuckerberg på tal om filantropin då har haft lite varierande inställning till det här med vaccinfrågan och så att säga hans forna inställning som han har redovisat den hade renderat honom i att bli bortplockad från Facebook. Man kan se hur saker och ändras med tiden lite grann i det. Det går inte så bra för alla ekonomiska intressen som sagt och det är inte jätteoväntat då att stämningsbenägna Swedbank har störningar i värdepappershandeln. Det ligger liksom i sakens egen natur att det är någon som ser till att det är så. Det är Warren Buffett så ja, han överger guldgruva och storköper istället i Hans Westbergs Verizon. För de som inte har fattat det än så är då Verizon någonting som har en vd som heter Hans Westberg. Han kommer från Ericsson tidigare. Ett inte helt obetydligt företag. Verizon kan ni kolla upp om det är någon betydelse i det. Men ja, men det vart ju schism med Ericsson så han gick till Verizon. Ja, det är tur ibland. Det som började, han bara blev på Alibaba. Sådär. Och en detalj som är slog mig häromdagen, det var jag inne i en stad och den här staden hade då en enorm köpcentrum enormt mycket tomma lokaler. Det här kommer få enorma återverkningar och som vi sa tidigare, de här finansiella tillgångspriserna, man kan säga att fast egendom är någonting som har belånats. När de här fastigheterna då, den fasta egendomen då, inte längre är lika eftertraktad utan
istället börjar bli mindre eftertraktad på grund av att det inte finns pengar i ekonomin. Då blir det samma sak igen som det ändå blir från andra hållet i det här. Så att det blir vad det blir nu. Det är inte mycket att be för. Den har börjat, den kollapsen. Så oavsett vad som görs nu så är det då ingenting. Ekonomin är vad den är. Och då, regeringen vill ha möjligheter till breda nedstängningar av samhället. Och då kommer Lena Hallengren med flera friska förslag då på åtgärder med stöd av pandemilagen. Och nedstängning av fler verksamheter, begränsa tillträde till vissa platser, nöjesparker, djurparker, liknande temaparker, museer, konsthallar, nytt system för allmänna sammankomster och offentliga tillställningar. Och frågan i det här är väl närmast så där, förtjänar den svenska befolkningen någon frihet överhuvudtaget? För den svenska befolkningen kommer ju naturligtvis att få exakt så mycket frihet som den är förtjänt av. Det är den bistra sanningen i det här. Och det kan man väl tycka är hårt då. Men samtidigt så är det ju vad det är. Och det går inte att göra så himla mycket åt den saken. Vi har en lite, om vi ska säga, udda avslutning på idag. Och då är det så här att det finns någon som heter en marinövning som heter Amman 2021. Och det kokar ju ihop det här rätt väl, kan man säga. I det här, den här marinövningen då, så ja, Amman, var ligger det någonstans? Jemen, där nere. Det är ju ganska så typiskt att Ryssland, Kina, USA och en rad andra länder övar tillsammans i det här med sina militära system. Det säger någonting i de här sammanhangen utifrån de punkter vi har tagit upp idag. Där föreligger uppenbarligen inte samma konfliktbild som det gör i andra sammanhang. Och det är viktigt att ta med sig nu. Faktiskt. De här människorna känner också till vilka delar som det moderna kriget av idag består av. Helt säkert. Helt säkert. Så är det på så vis. Och med det så får vi väl, ja, lite roligt faktiskt ändå, måste man säga. Ja, med det så får vi väl tacka er ännu en gång för att ni står ut med det här malandet. Och som sagt, vi får vad vi förtjänar och inget annat. Och det gäller att ligga i. Ni är bäst, ni är världsledande, ni är den publiken som är skarpast på planeten när det gäller den här, de här delarna som vi pratar om här idag. Och det är av det enkla skälet att ni har det språk ni har. Ni har befunnit er i den psykosociala miljö som ni har gjort. Ni har valt att bryta era bojor i det här. Och sen blir ni en sektor, men skit, bortsett från det då. Ja, så är det ju i verkligheten så att ni har ju faktiskt en rätt så utvecklad förståelse för tingens ordning i världen. I så mått då. Och som sagt, vi är glada för att ni följer den här kanalen, att ni ber era vänner gör detsamma, prenumerera, och att ni stödjer oss på Swish och Patreon med gåvor och bidrag, och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och det kan vi märka då på klickfrekvenser på bloggsidan alltså. Att, nej, det är inte så här. Det är inte lite bättre. Alltså. Det är så alltså. Det är massor bättre. Det är svårt att
inte skuggan av det här alltså. Det är helt otroligt. Det är typ gånger 10 eller sådär. Mer. Ja. Det är helt fantastiskt. Det är snudd så, ja, man tror knappt. Det är otroligt bra alltså. Och det tar naturligtvis en jävla fart. Så är det ju. Med det sagt så, ja, vi får väl tacka för dagens lilla event då. Och sen så hoppas vi att vi syns på fredag. Och blir det något annat sådär superdramatiskt sådär att Zlatan gör ett mål eller så, då kör vi imorgon.